Sörmlands två främsta allspelsledare är här bägge två. Ulf Lundgren ifrån Södertälje och Ingvar Andersson uppifrån Näs. Ulta. Näshulta. Men Uffe var först, så att Uffe är utsedd att vara allspelsledare för det här gänget. Och det här är ganska många spel. Jag har varit på spelmanstämmer där det inte alls har varit så många i allspelet. Jag har varit på spelmanstämmer där det var 200 i allspelet också, men någonstans däremellan är det. Utan Uffe kommer att leda oss med två låtar. Vi spelar Lästringe gånglåt. Den är alltid för öppningslåten i Sörmland. Ja. Och sen så ska vi spela Schottis efter Limblom. Ja.
En hamburgare.